jämt. Du är sen. Ja, du vet hur det är. Ni väntar på mig när jag kommer, men jag är inget vanligt bud. Jag levererar inte guld. Nej, det här är en skatt med ett helt annat ljud. Varje hjärtslag kräver många ömma ord. Kärlek är min metod. Jag är sjukhusets bästa kål. Nej, du Frank. Nej. Åh, Kevin! Snälla, kan inte man få se mottagare? Ja, men det är mot reglerna. Men regler och regler. När något ska bytas ut. När något vitalt tagit slut. Hjärtan. Givren. Långa. Blod. Jag fixar allt. Varsågod. Nej, vänta. Var inte rädd, allt kommer gå bra. Du behöver verkligen vara ledig ett tag. Så där en pojke söker alltid så rakt. Jag vill veta hur det går innan jag försvinner härifrån. För alla gånger att det är organ som mina egna barn. Jag var sen. Och sen är han inte ens här, doktor Frankenstein. Jag ställer mig ständigt frågan. Var är professionalismen? Härskarnas syster. Vi vill inte ha någon epidemi. Allt är på plats, jag har kontroll. Nå, sen det tessade kvinna 20 år från Iran. Avbryt en operation. Ja. Är du flykting kan du vara glad. Här i Sverige har vi en utlänningslag. Religion, politik eller fel samhällsgrupp. Vi studerar dig med vår rättvisselöp. Avbryt denna operation. Alltså detta är en kliniskt steril zon. Jag sa avbryt denna operation. Kan jag få se er legitimation? Nu är det dags för dig att återvända. Snälla röra på riksmaktens män. Utvisa henne inte riktigt än. Om du fortsätter den här operationen, då är din karriär förbi. Är det en strategi att vara aggressiv? Då är det hyckleri och kallas objektiv. Var finns er respekt för min thorax-kirurgi? Vi har faktiskt med oss ett beslut. Jag hoppas vi ses när du blir sjuk. Tyvärr, vi har en lag. Vem dömer? Vem ger er rätt att ta allt som jag har? Låt mig få
stanna kvar. Ja, men kom närmare då. Kom närmare, kom närmare. Det är inte farligt. Det bits inte, vanligtvis. Sluta! Sluta, vad som B! Vad menar du med B? Ja, men hallå! Jag är en färskvara! Vad väntar ni på? Narkos. Ja, vi kan väl vänta till efter operationen med utvisningen. Håll käften, ut med er. Alla obehöriga, ut, ut. Nej, vad är det ni gör? Vi vill ju inte att han dör. Okej. Som om inte jag förlider. Som om inte jag förlider. Då kör vi. Allt är på plats, jag har kontroll. Skalpel, pincett, min sugobor. Jag är på plats, jag har kontroll. Kläm och sutur, piankontroll. Narkosen klar, narkosen klar. 120 genom 90, puls 75. Hon sover som ett barn, ett litet barn. Sen ska jag golfa hela dagen. Hur är vårt tryck? 120 genom 90, puls 70. Ni skulle sett min hole in one. Jag har kontroll, jag är golfens Don Juan. En Don Juan. Allt är på plats, ja, men jag är då. Genom 60, puls 60. Jag behöver en piang. Piangen här. Vi lägger snitt i förmaksväg. Piang. En klämma i åtta tryck. Kan jag få systoliskt tryck? Piang. Vänta nu, det faller fort. Nej, hallå! Men sen gör du då! Förlåt, jag var. Det är blod här överallt. Någon annanstans. Det faller fort. Men sug rent i dilettant. Ja, jag suger. 60, 60, 50, 50, 50, 40. Torka pannan min och sug. Ska jag puls 35? Jag ser ingen torka nu. Eller 20. Puls 35! Kanske manikyr. Nu är nya hjärtats tur. Sutur. Förbereder en milligram. Sy fasta termoskollatur. Vad glad hon blir. Jag är sprutig. Hjärtat måste börja slå. Jag vill slå. Dags för er stöt. Undan. Pass på. Allt är på plats. Vänta. Vi har puls. Åh, härligt. Tack för idag. Slut för idag. Söndegi, livet låg bakom mig. Jag ville ha en framtid. Du kom med en framtid. Fast det ingen fanns. Jag inte visste fanns. Mitt hjärta var svagt och utan chans. Mitt hjärta, jag ska nu få en chans. Men du gav mig hopp igen till liv. Du ger mig. Se mig nu, jag är full med liv. Sen du är full med liv. Låt mig få stanna kvar. Merci. Kom till mig och stanna kvar. Är hon klar nu? Du har börjat bli blasé med golfklubben som moské. Jag ville slippa se, var i fred men ja. Hon får bli min protosé. Jag tycker jag ska stå där du. Ska tjala, hjälp henne att fly. Jag är full med liv, ett nytt hjärta i min kropp. Hur ser jag blod i varje ben? Liv. Du vill leva, det är mycket bra. Du är lycklig, du är glad. Med liv, fredlös med full med hopp. Jag sjunger ut med sänder.
Sverige få ett liv. Tänker på dig när du kommer, organens egen superman. Mitt hjärta får ventrikelflimmer. Du är otroligt fräsch och grann. Snälla, kan inte sluta sjunga? Det var över min söta kroppar som vi båda kärleken fann. Taket, och håller om varann. Har du plats för mig? Absolut. Vi står på sjukhustaket och håller om varann. Vi står på sjukhustaket och håller om varann. Mitt hjärta får en prick eller flimmer. Du är ju otroligt fräsch och grann.